Mitt mål är att du ska sätta på dig dina smycken och sen inte ägna dig en mer tanke på resten av dagen, varken på smycken eller på hur det ser ut, så att du kan spara den energin till viktigare och roliga saker som dina hobbies eller din familj, eller bara ta över världen. Smycken är ett så trevligt och kul sätt att sätta den där lilla guldkanten på tillvaron. Men det vill vi ju naturligtvis göra på det mest hållbara och etiska sättet som det går. Därför så tillverkar M&OP alla våra smycken i Sverige. Och de flesta i vår egen smedja här på våran gård. Och vi använder bara återvunnet silver, återvunnet guld, äkta silver, äkta guld. Och till och med återvunna ädelstenar. Det är extra kul att vi kan återvunna ädelstenar. Och vi jobbar ständigt med att göra hela företaget mer och mer hållbart med begagnade datorer och skrivare och möbler och allt sånt. För det är ju liksom, helheten ska ju vara så hållbar som det bara går. Och vill du följa med på vår resa på M&OP, varför har jag inte gjort ett namn som är lättare att säga? M&OP i juli, vill du följa med på vår resa så gå in på www.mnop.se/hej och skriv upp dig där. Så får du massa trevliga erbjudanden och får veta när vi släpper nya smycken och så håller vi kontakten där, så blir det svinroligt. Hej då, vi ses!